Ja, välkomna till del 2 av Tid i modern tid. Och jag inleder den med lite musik av Johan Henrik Råman. Drottningholmsmusiken heter stycket från 1744. Och det är ju lite efter Vasatiden som vi ska börja med nu. Så jag tonar ut musiken. Så. Vasatiden börjar ju med att Gustav Vasa blir kung då 1523. Och den fortsätter ända fram till 1611 då Gustav den andra Adolf inleder nästa svenska epok som heter Stormaktstiden. Och den tar slut med, den tar slut och övergår sen i frihetstiden när Karl den XII dör. Så de tre svenska epokerna ska vi prata om på tre bilder och sen kommer lite fördjupningar på olika teman. Ungefär så. Och vi går in i Vasatiden och tittar på Gustav Vasa här då. Som var mordmedveten och på många sätt en speciell man. Och Sverige är ju just nu då, 1520, en del av Kalmarunionen. Men sen kommer så småningom Sverige utkristalliseras här, Sverige-Finland. Med Stockholm i centrum och Skåne och västra delarna här tillhör Danmark. När vi närmar oss slutet på Vasatiden så kommer Sverige att bli lite större. Och vi ser att de här baltiska delarna kommer också vara en del av Sverige. Och när vi går in i stormaktstiden så kommer den leda i till senare ett ännu större Sverige. När Sverige blir en stormakt, ungefär som USA, Kina och Indien är idag då. Under en kort epok. Vasatiden. Stockholms blodbad handlar ju om, som jag sa innan då, att Christian Turan, Kalmarunionens danska kung, har en slags skenrättegång får man väl kalla det då, tillsammans med katolska kyrkan och se till att hans motståndare avrättas. Så bland de motståndarna finns Gustav Vasas pappa och två morbröder och de mor och syster blir fängslade, alla egendomar konfiskeras i enlighet med kätterilagarna då, som är en katolsk lagstiftning inrättad av påven. Och det faller ju Christian Turan väldigt alldeles utmärkt att använda den eftersom man kan ta egendomarna då. Och kätteri handlar ju om att man har gjort någonting fel i förhållande till religionen. Vad gör nu Gustav Vasa? Ja, han måste göra, han vill göra motstånd, han håller sig undan från dansken, färdas genom Sverige till olika platser, pratar med folk och försöker hitta, och det finns folk som naturligtvis är motståndare till Christian Turan. Absolut. Och de största motståndarna finns i Dalarna. För där vid järnbruken finns dalkarar och de har vapen. De är självständiga och starka och de vill ha kontakt och handel med Hansan som är Kalmarunionen och danskarnas fiende då i kampen om Östersjön och kontroll och pengar. Och där får Gustav Vasa stöd och han lånar pengar av Hansan och får pengar till soldater och vapen. Och upproret tar fart och Gustav Vasa bryter med Kalmarunionen och kröns till kung 1523. För att göra en väldigt lång historia kort. Och det här med Vasaloppet, som det här skidloppet som sker varje år. Det har ju sin bakgrund i Gustav Vasas så att säga, äventyr då, i Dalarna. Skulden till Hansan ska betalas. Och Gustav Vasa vill ha en modern stat som bär upp ganska mycket skatt för att kunna, kunna organisera det här Sverige då. Det här medeltida Sverige som ska bli en slags
mer tid, lite mer modernt då. Som en modern kungamakt, som Europa. Och han vill ha mer makt kring sig och mindre lokal makt. Gustav Vasa låter då Sverige bli västvärldens, vad jag förstår, första stat att bryta med katolska kyrkan. Det blir en protestantisk stat. Och det betyder att Gustav Vasa kan plocka in alla de här egendomarna som katolska kyrkan fått genom arv och annat. Och ja, genom klosterväsen och sånt där. Och det innebär att kronan, staten, har en fjärdedel av all svensk jord från och med nu. Och mycket resurser samlas kring Gustav Vasa. Men ännu mer pengar behövs, tycker Gustav. Och nu tvingar han kyrkorna i Sverige att lämna ifrån sig allt av värde. Det här kyrksilveret som man pratar om, det är nattvardsbägare och annat sånt fina behållare som man har nattvarden i brödet i då. Och allt sånt. Och till och med kyrkklockorna av brons då. Så man kan ju inte ringa då plötsligt i stora delar av Sverige. Klockklangen tystnar eller byts ut med mot mindre klockor. Och det här tycker ju folk inte alls är kul, för många av de här, det här kyrksilvret och kyrkan och allt sånt där, det har ju folk samlat ihop till i bygden och skapat då. Det är ju ingenting som tillhör någon annan, inte ens katolska kyrkan egentligen. Det är ju så, protesterna ökar, skatterna höjs, fler protester. Nils Dack leder det som man kallar Dackupproret från Småland. Men Gustav Vasa är obenhörlig och låter hyra in ännu fler sådana här legosoldater, hyrsoldater som jag kallar det här nu då, som slår ner upproret. Gustav Vasa, sammanfattningsvis, var en stenhård kontrollmänniska som kunde lönnmörda kritiker och personligen kunde ge tjänstemän och chefer stryk om man misstänkte inkompetens eller korruption, kan man läsa sig till då. Han var ungefär 175 lång, så tämligen lång för sin tid. Hade rött skägg, modintresserad, en god talare, fick 11 barn och 9, hela 9 levde till vuxen ålder. Och man kan också säga då vad Gustav Vasa gör. Han bryter med Kalmarunionen, han bryter med katolska kyrkan, skapar den här välfinansierade staten, inför också någonting som man kanske inte sa, arvskungadöme. Så tror ni, men nu så ska kungarna väljas av den här nära familjen till Gustav Vasa, inte bland olika familjer i Sverige. Och det här arvskungadömet lever ju kvar idag då, alltså principen, även om Vasätten är utdöd och man har haft flera olika familjer eller ätter då, som man har fått kunna ha fått arvskungar ifrån, så att säga. Utbildningsväsendet får ju en otrolig knäck när man bryter med katolska kyrkan, eftersom all utbildning egentligen kopplar till kyrkan. All utbildning har sin bas i kyrkan och runt de stora kyrkorna i stiften, Skara stift. I Skara finns skolor för ungdomar. Men många präster då, katolska präster, de blir ju naturligt då protestantiska präster, för annars blir de av med jobbet eller måste flytta ifrån Sverige. Och då får man flytta till Tyskland, Polen eller sen söderut då, allt eftersom. Ja, Polen fortsätter vara katolsk, men i Tyskland så blir man tvungen att flytta söderut om man vill fortsätta verka som katolik. Fördelen annars är ju att gudstjänster i Sverige övergår från att vara i huvudsak bedrivna på latin att vara på svenska då. Universitetet i Uppsala pausar i 10-tal år här drygt,
Och ja, det här med valkungadöme. Vi var det innan, nu blir vi ett arvskungadöme. Och kanske har ni hört talas om Eriksgata. Till och med vår kung har gjort en Eriksgata. Och jag minns att, jag vill minnas att jag som ett barn, eller jag gick ju i ja, typ sjätte klass eller någonstans, så åkte kungen förbi Mullsjö faktiskt med något följe där. Det gick väldigt fort, kom jag ihåg. Vi hade stått där på flera timmar på eftermiddagen på en stor parkering. Och så åkte kungens bil förbi och det gick så fort så jag tror faktiskt jag knappt såg den. Utan folk ropade, där var bilen! Och så meningen var att han skulle åka förbi lite långsammare, men det gjorde han inte. Men Eriksgatorna nu för tiden är ju mer av tradition. Förr så stannade ju kungen till vid varje ställe och såg, och tanken med det var då att folket i bygden, Västergötland, Östergötland, hela den här Eriksgatan, den här resan, att de skulle bekräfta att han är kungen för alla då. Men det kunde sluta illa. Så att en av de här valkungarna, vill jag minnas, blir mördad under sin Eriksgata då. Så läs gärna på detta om ni har lust att fördjupa er. Vi bläddrar blad och hittar stormaktstiden. Och det är därifrån vi har sången, nationalsångens text. Du tronar på minnen från fornstora dagar, då är att ditt namn flög över jorden. Och Sverige expanderar från 611 framåt till 1718, och det börjar ju då med kung Gustav den andra Adolf, som kallas Lejonet från Norden. Sverige går från att vara den här storleken till att expandera, ta Skåne och västra delarna. Delar av Nordtyskland, Baltikum, mycket mer. Och vi går ut här någonstans. Och ja, här har vi krympt lite igen. Men här har vi ju det som störst 1658. Då är Sverige som störst. Och det är ju verkligen fornstora dagar på det sättet. Då. Östersjön blir Mare Nostrum, vårt hav, som romarna sa om Medelhavet i och för sig då. Ja, vilka är dagens stormakter? Ja, jag sa det tidigare här, men det är väl Kina, USA, Europa, kanske Indien. Men på den här tiden så räknas faktiskt Sverige till en stormakt. Och det är ju en spännande tanke. Så, nu. Ja, och det... Ja, det är ju Gustav II Adolf också som bygger Vasaskeppet. Det är inte Gustav Vasa som bygger Vasaskeppet, som man kanske lätt skulle kunna förledas tro. Då. Jag vill minnas att det är på 1620-talet som Vasaskeppet byggs då. Och det har ju en väldigt kort historia, Vasaskeppet. Det byggs, det åker ut på en... i Stockholm några hundra meter och välter, sjunker. 1630 går Sverige in i 30-åriga kriget, som är ett tyst inbördeskrig, och det handlar om kampen mellan katoliker och protestanter. Så här kan det se ut. Och det är bilden illustrerar Gustav här. Gustav II Adolf när han dör i Lützen 1632. Och drottning Kristina blir tronföljare, kröns till kung över Sverige. Hon kröns till kung över Sverige. Lite spännande. Kallas ju sen drottning då. Men hon har ju ingen make då. Så det är hon som är kung. Karl den 10 Gustav inleder den karolinska tiden. Och där kan man prata, en del säger att börja med Karl den 11. Så att det är lite olika källor, har lite olika tankar där. Och jag har inte riktigt bestämt mig vad som är rätt. Men karolinska tiden har med alla som heter Karl då att göra. Karl den 10, Karl den 11 och Karl den 12, och där tar det sen slut då. Och stormaktstiden tar slut. Och
perioden präglas av stora, stora krig mot Danmark och Ryssland framförallt. Och det är ju det här lite ouppklarade med Kalmarunionen och vem som är boss liksom. Är det över Östersjön framförallt och här hur man ska ta upp tull och här. För det måste alla göra som passerar över gränsen här. Och Sverige var ju blockad ifrån västra delen här av Östersjön vad den heter. Men nu så har man ju erövrat på det så småningom både Skåne och Halland, Blekinge. Sen ska kyrkan blev kungens megafon ut till folket under den här tiden. Man pratar ju svenska på gudstjänsterna. Så gudstjänsten blir ganska långa, särskilt om man då fick sådana här dokument ifrån kungen att, som man skulle läsa upp då under gudstjänsten. Det var liksom som dagens radioutsändning eller som ja, den tv eller den kommunikation som helt enkelt fanns muntlig då som kungen hade, som staten hade med folket. Det var via kyrkan. Men prästerna tog faktiskt upp också folkets synpunkter och kunde skriva brev tillbaka till kungen vad som hade kommit upp under gudstjänster och i samtal i bygden. Kyrkan startar också det som är vår folkbokföring genom sina kyrkböcker. Från början kanske det handlar mycket om vilka som är döpta. Det ligger i kyrkans intresse att veta detta eftersom dopet är så grundläggande för kyrkans idé om frälsning då. Alltså om man kommer till himlen och sådär. Om man är kristen eller inte. Räknas som kristen eller inte. Om man vill inte döpa två gånger heller utan en gång räcker. Man kan gifta sig faktiskt flera gånger och till och med samma kvinna. Men döpa sig menar man ska bara göras en gång i Svenska kyrkan. Kyrkböckerna används också till utskrivning. Soldater som behövs till militärtjänst. Så det blir ordning och reda i Sverige på många sätt och Karl den 11:e inför det här indelningsverket och därför har vi soldattorp runt om i Sverige. Här ser ni ett soldattorp som råkar vara en del av det, råkar vara mitt och genom arv som finns ute i Boxholm. De flesta och finaste slott vi ser i Sverige idag är byggda under stormaktstiden och de bygger ju på blod och plundring från krigen så att vi kan titta på Skokloster som jag verkligen, verkligen rekommenderar besök i. Där finns mycket av stormaktstiden bevarade. Jag tror att det är en hel del rustningar och annat spännande krigiskt material som om man är sån intresserad och tittar på det här. Så att, det är absolut ett utflyktsmål för mig framöver. Jag var där när jag var som barn med mina föräldrar men kommer ihåg så lite så jag vill gärna titta igen. Vi växlar till en betydligt trevligare tid på många sätt, frihetstiden 1718-1772. Den börjar ju med att Karl den 12:e, den sista av karolinerna, dör i Norge 1718. Jag återkommer till det här, att det är en silverkula är ju en myt då. Men förr sa man det. Och Sverige är utfattigt av krigen. Och man vill göra någonting annat då. Och på bilden till höger ser vi Madame Pompadour. Det blir så mycket gubbar. Så jag tänkte ta in något kvinnligt då. Och hon dök upp lite här i flödet. Och hon representerar 1700-talets skönhetsideal. Smal midja, ljus hy. Och hon är mätress, det är väl, vad är det, rådgivare till kung Ludvig, den franska kungen Ludvig den 15 av Frankrike på 1700-talet. Och det var mest för att få lite kontrast till alla gubbar i alla fall som jag tog med henne. Slutet på de enväldiga kungarna är det också. Folket och riksdagen tar över. Det är ju riksdagen som står för friheten så att säga. Att blir vi fria från det här kungliga enväldet som har varit under en lång period från Gustav Vasa och framåt.
och riksdagen och riksdagens ständer och adel, prästare, borgare och bönder får mer att säga till om. Ja, och vi vill inte, svenska folket och riksdagen vill inte mer ha krig, som de här kungarna tycker man då har blivit förknippade med. Och man vill säga sig bättre företräda folket och folkets intresse då. Politiska partier uppstår i ståndsriksdagen och de kallas ju mössor eller hattar. Och på bilden ser ni ett plakat, hon talar i nattmössan. Det är egentligen den här nidbilden av mössorna då. De här fredsorienterade personerna. Det är just det begreppet nattmössan som ger det här politiska partiet eller den här gruppen med människor då, runt Arvid Horn i riksdagen, sitt namn. Och då kommer då motståndarna, adelsmännen, bli kallade för hattarna då. Så. Men sen är fredsorienterade, vill att Sverige ska återhämtas efter de här mördande krigarna. Man stöder upplysningen och liberalismens ideal. Adam Smith till exempel. Och 1766 får vi världens första tryckfrihetslag. Och man vill avskaffa adelns fördelar. Och det är ju hattarna då, motståndare till yngre adelsmän som har mycket stolthet i sig och vill göra Sverige, make Sweden great again så att säga. Och man leder ett misslyckat krig mot Ryssland på 1740-talet och försöker trolla bort det där misslyckandet på olika sätt. Man står för någonting annat istället för Adam Smiths idé om fri marknad och så här, så står man för merkantilism, en annan ekonomisk idé med mycket statliga stöd och handelshinder. Ja, det är mycket Trump över hattarna faktiskt. Handelshinder och bygga murar va, istället för internationalisering och sådär. Frihetstiden ändar med att kungen, kan man säga, gör revolution. Vi har en militärkupp helt enkelt som kungen kan leda 1772. Adeln accepterar liksom inte riktigt mössornas intressen här. Och riksdagen misslyckas när man inte lyckas få ordning på den här svältkatastrofen 1772. Då mjukas läget upp och det blir en möjlighet och svenska folket accepterar liksom den här militärkuppen. Man köper det liksom. Ja, det var fridstiden. Väldigt förenklat och förkortat. Ska vi se om jag kan bläddra bild. Vi är uppe i 24 minuter. Frågan är om jag skulle ta en liten paus här och så kör vi de sista temana som en extra bit. Jag tror jag gör det. Så over and out.